Hej. Jag hoppas att ljudet är okej idag. Jag har för några timmar sedan landat i Sydney, Australien. Det är nyårsafton 2019. Så jag ska fira nyår här om några timmar. Vi ligger lite före tiden, 10 timmar före Sverige. Jag har varit på resande fot nu i cirka 30 timmar från dörr till dörr. Och jag känner mig lite yr, jetlaggad. Men jag hoppas att jag ska väl klara mig ända fram till 12-slaget i alla fall. 2019, vilket år! Jag vet inte vad det har betytt för dig, men jag vet att för många av oss så har det i alla fall betytt att världen, omgivningen totalt har rasat ihop för många av oss. Föräldrar har blivit sjuka, vi har blivit av med jobbet, vi har mist nära anhöriga, vi kanske har separerat. Det har varit väldigt mycket omvälvande, stora, livsförändrande händelser som har skett för många av oss. Och vi har städat och rensat och detoxat och renat vår kropp på nivåer som vi aldrig har berört tidigare. Många har varit i det tillståndet att de har känt att jag orkar inte längre. Att vad gör jag här? Kan jag inte bara få dö? Jag orkar inte det här. Det här går inte. Och vi har verkligen renats och renats och renats och prövats och prövats och prövats. Men det här är årets sista dag. Vi kliver in i ett nytt år, 2020. Bara om några timmar. Och det är en helt annan energi som 2020 för med sig än vad som har varit under 2019. Det är mer lätthet och flöde. Men samtidigt som vi också nu under en längre tid det här året har blivit fösta framåt. Jag kan inte längre säga att vi har blivit puttade, utan vi har blivit fösta framåt. Mot kanten. Det har inte funnits något val än att bara följa med. Så spelar det ingen roll hur mycket du har gjort eller inte gjort under det här året. Utan det är precis på den nivå som det ska vara. Allt är perfekt. Du har gjort exakt så mycket som det var meningen att du skulle göra. Och nu är det dags att vi börjar kliva in i det som vi är här på jorden för att göra, vårt livssyfte. Och vad innehåller det? Det ser lite individuellt ut för oss alla. Men jag tror att det har ett gemensamt tema, att vi är här för att serva mänskligheten. Vi är här för att hjälpa, stötta och stödja och bidra till andra. Och på vilket sätt som just du ska göra det, ja, det vet bara du. Kanske ska du också börja prata och dela med dig av de erfarenheter och lärdomar som du har inom dig. Eller så handlar det om någonting helt annat. Men jag har själv fått erfara uppvaknanden i min närmsta krets. Spontana uppvaknanden. Så att spontana uppvaknanden kommer att bli vanligare och vanligare. De kommer att komma närmare och närmare oss. Och inte bara någonting vi läser om längre, utan det kommer att vara någonting som vi blir berörda utav. Vilket gör att det är viktigt att vi kan stå där och finnas där. Och stötta och hjälpa och hålla space för våra nära och kära när de genomgår sina uppvaknanden. Du kanske drivs framåt mot att börja göra det där som du har tänkt på länge att du ska göra. Och det där som du skulle vilja göra. Det där liksom ditt hjärta tar ett extra skutt över att få göra. Och den energi som den vill vara i. Och vad det kan bidra till dig och vad du samtidigt kan bidra med till andra genom att göra det som du passionerat känner att du vill göra. För det handlar inte om att vi behöver prestera någonting längre, utan nu handlar det om att vi ska göra saker för att det är våran innersta önskan. Det är vår drivkraft, det är vår passion, glädje och kärlek
som får oss att göra de här sakerna. Och vad det är så individuellt och är individuellt för just dig också. Det är bara du som vet. Men om du får ditt hjärta att ta ett extra skutt, då har du en bra vägledning på att du är på rätt väg. Och ja, nu vet jag inte vem det är som pratar här, men det är någon som vill säga något i alla fall. Jag hoppas ändå att ljudet funkar och att ni hör vad jag säger, och att även om jag inte kan hålla kameran stilla nu också för att den är, rör mig väldigt mycket. Men 2020 blir ett väldigt spännande år. Jag ser verkligen fram emot det. Men det gör jag med varje år, ser jag fram emot. Och, men det känns som att det vi alla har väntat på och känt har varit på gång, det är, nu händer det. Nu behöver vi inte vänta längre, utan det är nu, det är dags. Det är, vi är här, vi är framme. Och att jag befinner mig på andra sidan jordklotet just nu och börja mitt 2020 här ser jag också som att ja, de utav oss som kan röra på sig och flytta sig ska göra det. Vi behövs på alla platser på hela jordklotet nu. Vi behöver vara spridda. Ljuset ska komma från norr. Ljuset kommer från norr. Vi är så många ifrån norr som har gåvor, är uppvaknade och är vägvisare och ljusarbetare. Vi behöver sprida Nordens ljus över världen och hjälpa till med det globala uppvaknandet. Och hjälpa till att sprida våran kärlek och våran passion och drivkraft. Jag ska nöja mig så nu idag. Och bara önska dig en alldeles ypperligt avslut på 2019 och en magisk start på 2020. Och mitt nyårslöfte de sista åren har varit att skratta mer, leka mer, busa mer och ha mera roligt. Och det, jag ger mig själv samma nyårslöfte i år igen, att jag ska skratta, busa, leka och göra mera roliga saker. Ännu mer roliga saker än vad jag redan har gjort. Så jag levlar upp på den nivån. Och ser med öppen nyfikenhet fram emot precis varenda liten upplevelse. Vad den nu än kan innehålla. Men alla upplevelser är lika mycket värda i slutändan. Det är just det, upplevelser. Så gott slut och gott nytt år, och vi ses i 2020. Namaste.